Klokken den er 11, så nu går vi i gang. Der er stadig folk, der klikker sig ind, men sådan er det. Vi må have maksimalt ud af vores mulighed for at blive klogere på det svenske valg. Jeg hedder Lykke Friis, er direktør for Tænketank Europa, og det er en stor glæde, at jeg har kunne overtale min direktørkollega i Stockholm, Jørgen von Sydow, til at deltage i det her webinar om det svenske valg, som nedtælling til valget, der finder sted den 11. september, men naturligvis også som nedtælling til det svenske formandskab eller ordførerskab, som I jo ser i Sverige, ikke Jørgen? Og Jørgen, der jo så er direktør for CIEPS, som er det europæiske institut for jo så europolitik i Stockholm. Han har sagt ja til, at vi gør det her på nordisk, så vi vil selvfølgelig prøve på også i for at holde det nordiske sprogfællesskab ved lige så, og se, om det ikke er muligt at forstå hinanden. I vil kunne stille spørgsmål i chatten, og vi har altså 3 kvarter. Vi har besluttet os også at gøre det som en samtale, så jeg vil stille Jørgen nogle spørgsmål. Han måske også stille mig nogle. Det ved man ikke. Der er jo også valg i Danmark. Men alligevel, Jørgen, som start. Vi bliver nødt til at have en anden form for crash course i svensk politik. Fordi, ja jo, vi følger det, men alligevel bliver man overrasket over, hvor lidt man ved. Så begge muligheder er der, når vi ser på regeringskonstellationerne, når du tager din krystalkugle frem. Og endnu gang, tak fordi du er med. Ja, men tusind tak, Lykke. Og det er väldigt fint at være her. Jeg skal försöka snakke då någon slags begriplig svenska. Og jeg hoppas at ni följer med. Det är ju så att den svenska politiken har ju varit ganska turbulent de senaste åren. Vi har haft en mandatperiod med väldigt oklara parlamentariska förhållanden. En svår situation som ledde till att det var en väldigt lång regeringsbildning efter valet 2018. Och ska man säga på ett sätt så tänker jag att för er är det nog lätt att förstå att svensk politik håller möjligtvis på att bli lite mer dansk, helt enkelt. Det påminner om det danska partisystemet i den meningen att det är ganska fragmenterat, det vill säga att vi har ett flerpartisystem. Men det finns inslag av blockpolitik. Och den här blockpolitiken blev ju delvis mer komplicerad när Sverigedemokraterna gjorde sitt politiska inbrott i den svenska politiken. Vilket ju är klart mycket senare än liknande partier nådde framgångar i Danmark. Men på ett sätt kan man väl säga att de senaste decenniet har varit en period då de etablerade partierna försöker på olika sätt att lära sig hantera närvaron av Sverigedemokraterna. Och det har i sin tur då gett upphov till en ny form av blockmotsättningar. Så det stora som har hänt kan man väl säga under den här mandatperioden som vi just nu går mot slutet för. Det är ju att de traditionella borgerliga partierna, alltså Moderaterna, Kristdemokraterna och även Liberalerna, har accepterat att de nu kan försöka bilda en regering som också stöder sig på Sverigedemokraterna. Tidigare har det varit liksom vad vi kallar i forskningen ett paria-parti, det vill säga någon man inte samarbetar med. Samtidigt har ett annat traditionellt mittenparti, men som oftast placerar sig till höger i politiken, nämligen Centerpartiet, det gamla agrar, alltså bondepartiet, men som nu för tiden är mer av ett allmänborgerligt mittenparti, liberalt. De har i sin tur allt tydligare markerat att man stödjer snarare en socialdemokratisk ledd regering. Så att i den meningen så har 2 stycken alternativ, regeringskonstellationer, utkristalliserat sig inför det här valet. De här 2 alternativen är inbördes ganska spretiga. Alltså om man tittar till vänster till exempel så domineras ju den vänstra planhalvan av Socialdemokraterna. Men för att Socialdemokraterna ska bilda en regering så krävs det stöd av både Vänsterpartiet, alltså före detta kommunistpartiet, och detta Centerparti som är ett ganska marknadsliberalt mittenparti. Å andra sidan tittar man på höger så är det ju frågan om hur stora blir Sverigedemokraterna? Vilken roll ska Sverigedemokraterna ha? Är det ett alternativ att bilda en regering som är ganska liten i sin storlek med Moderaterna samtidigt som man tar stöd av Sverigedemokraterna i sitt för att bilda sin majoritet. Så att det är otroligt jämnt i opinionsmätningarna. Varenda dag kommer det nya opinionsmätningar och det är
Å ena sidan kan man ju säga, det som är intressant tycker jag, att det egentligen har inte hänt jättemycket i opinionen sedan valet 2018. Alltså det är klart att partierna sinsemellan växlar i sitt stöd, men det är precis som den gången otroligt jämnt att se vilket regeringsalternativ som kan bildas. Och det är det som ju vi så att säga förhåller oss väldigt mycket till i den svenska politiken här in på valspurten. Men jag stannar där som en intro. Det var fantastiskt, så alltså svensk politik blir mer dansk. Det är inte nödvändigtvis fantastiskt, men det gör i alla fall att vi har en referensramme vi så också kan diskutera innanför. Men varför är det att Sverigedemokraterna, för att bruka ett uttryck vi har haft i Danmark omkring det danske folkparti, där är också några olika ändringar i det, men det nu ligger. Men förr i tiden sa man att de inte var stuerene. Du brukte ordet pariaparti. Varför är det att man nu så uppenbart gott kan stötta sig i den, vad vi i Danmark kallar den blå block, alltså bland annat också Moderaterna, på Sverigedemokraterna? Vad skedde där? Och när du säger stötta, kan de så också komma med i regering, eller är det bara parliamentary backing? Ja, jag tror att det mest sannolika är nog en parlamentarisk stöd. Men det är klart att det som är intressant som händer precis här i slutet i opinionsutvecklingen, det är faktiskt att det vi ser är att Sverigedemokraterna ökar sitt stöd samtidigt som Moderaterna minskar. Ja, det är en ny måling idag. Ja. Ja. Ja, precis, och det är klart att det förändrar ju lite maktbalansen på den högra planhalvan generellt sett. Jag tror att grundidén, den parlamentariska strategi som Moderaterna och framförallt Kristdemokraterna har anammat under den här mandatperioden, det är den av, så att säga, man kan säga på två sätt. Det ena är en parlamentarisk nödvändighet att acceptera att Sverigedemokraterna på ett sätt måste ingå för att man ska överhuvudtaget bilda en majoritet. Det är liksom den mer strategiska. Sen finns det såklart också en ideologisk förändring inom de här partierna där man ändå alltså de traditionella borgerliga partierna, där man i många hänseenden ändå har närmat sig Sverigedemokraterna politiskt. Det gäller ju frågor om invandringspolitiken, det gäller frågor om brott och straff och generellt sett den dagordning som vi nu pratar om. Så att det har verkligen varit en förändring där Moderater och Kristdemokrater har försökt att liksom appellera och se närheten till Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna å sin sida har ju också gjort positionsförändringar. Säg till exempel att man stödde den svenska NATO-ansökan. Det finns andra saker i den ekonomiska politiken där man så att säga har försökt att göra sig mer acceptabel som en koalitions- eller samarbetspartner till de vanliga så att säga borgerliga partierna som vi säger i Sverige, eller högerpartierna. Och så det vill säga man kan säga att Sverigedemokraterna har lite samma utveckling som Marine Le Pen i Frankrike, som Meloni i Italien, att de är heller inte så markante längre med hänsyn till Frexit och Meloni vill heller inte ut av Italien, och tillsvarande ser du också Sverigedemokraterna. Jag vet inte om man kan säga att de går mot mitten, men de är inte helt så yderliga som de var förr. Det är också en del av poängen. Man kan nog säga också att hela det politiska landskapet har skiftat också. Ja. När det gäller till exempel en mer restriktiv hållning i invandringspolitiken. Så att det är ju också att de andra partierna har förflyttat sig till positioner som är närmare Sverigedemokraterna. Så att det är de här två sakerna tror jag som sker samtidigt. Men jag skulle bara, som din första spörsmål var ju där, är det realistiskt att tro att Sverigedemokraterna kan ingå i en regering? Alltså jag vill nog ändå betona att nej, det är det nog egentligen inte. Utan jag tror Ulf Kristersson som leder Moderaterna, han är nog ganska inspirerad av den modell som Lars Løkke Rasmussen hade under sin regeringsperiod. Mm. Det vill säga en ganska liten regering men som tar stöttning parlamentariskt av ett ganska stort parti. Men återigen, det är ju liksom frågan här som är, vad är de politiska vinsterna då för ett relativt stort parti som Sverigedemokraterna med att stå utanför regeringen? Ja, det finns ju kanske en vinst med att man inte behöver ta fullt ut ansvar för allt av regeringens politik. Man kan snarare agera liksom en vetokraft utifrån och ställa då, se till att man får politiskt inflytande. Men återigen, det handlar ju lite om det här, vad är den långsiktiga strategin för Sverigedemokraterna i de här frågorna? Men istället så till crash course, när vi ser på vem där så kan bli svensk statsminister, är det så kun två möjligheter, Ulf Kristersson och Magdalena Andersson? That's it. I grunden är det, och jag tror att som sagt båda de här två kandidaterna ser lite den danska modellen från sina olika perspektiv. Jag tror att den första
preferensen för Socialdemokraterna nog skulle vara liknande den danska regering vi har idag, det vill säga en enpartiregering i mindretal, men som samarbetar på olika sätt i olika frågor med en hyfsat stabil parlamentarisk bas. Och för Ulf Kristerssons så är det mer då den förra danska borgerliga regeringen som är den inspiration man tar. Däremot är det en lite intressant fråga som man diskuterar lite nu. Många partier vill ju hålla öppet för vad det är för typ av regering. Man vill inte låsa sig i förväg till att säga att det ska bli precis så här. Men det är också en intressant fråga ju, även på vänstersidan, om Socialdemokraterna. Om man påminner sig, Socialdemokraterna och Miljöpartiet har ju suttit i regering under lång tid. Mm. Sen slutade Miljöpartiet i regeringen i höstas över en fråga som handlade om budgeten som gick igenom. Ja. Men jag tror att Socialdemokraterna fortfarande kan nog tänka sig att hitta en koalitionspartner, men det är möjligt att det är det här Centerpartiet som jag talar om som är mer intressant för att också slå en brygga över till mer den politiska mitten. Mm. Ja, det diskuterer vi jo i høj grad også i Danmark. Og hvad er midten? Om kan man danne regering over midten? Så der er i hvert fald også en parallel der. Men nu skal du ikke blive nogen gennemgang af dansk politik, men der er godt nok kommet mange nye partier, når vi har nok også nogle svenske lyttere med sig. Men det kan vi jo give en anden håndslag på, og det kan vi jo tage, når det danske valg bliver udskrevet. Så kan vi jo måske gentage denne seance og tage en ny diskussion. En liten skillnad er jo dette med procentspærren. Vi har jo 4% for at komme ind i parlamentet, så lidt højere då threshold, som man siger, eller tröskel. Under lång tid under den här mandatperioden, när man ser på opinionen, så såg det ut som att två partier skulle falla under 4%-spärren, nämligen Miljöpartiet och Liberalerna. Men nu tror jag helt enkelt att prognosen nog säger att alla 8 partier kommer komma in i riksdagen. Så att det blir liksom fortsatt ett ganska fragmentiserat partisystem som vi har i Sverige. Men med de här inslagen om någon typ av blockkonkurrensen då. Temaerne indtil videre, har det været hvad? Skyderiet i Malmø, en tragisk begivenhed. Jeg så lige noget med Barsebæk kommer tilbage, energipriserne, men eller hvad er temaerne, du følger svensk politik? Hvad er de centrale temaer indtil videre? Altså, man kan vel sige, at generelt sett så er det jo veldig indrikespolitisk præglet debatten. Va? Det er de indrikespolitiske sakfrågorna. Og det som har hänt som er en förändring mot hur svensk politik brukar se ut, det er jo at brott og straff, alltså just detta med gängkriminaliteten, med skjutningarna. Det har gjort att den frågan är nummer ett, både i debatter men också när man ser väljarnas viktigaste frågor. När man gör polls och frågar vilka är de viktigaste sakfrågorna. Så är det ändå lag och ordning som vi kallar det, eller brott och straff, som är den viktigaste frågan. Och den har ju en tendens att den är också blockskiljande. Alltså det är därför partierna söker den här konflikten. Och det är klart att det oppositionen vill... Det passar så att säga oppositionens agenda, för de har högre trovärdighet, traditionellt sett Moderaterna, men även Sverigedemokraterna har höga liksom, trovärdighetssiffror i den sakfrågan. Så det är brott och straff, och sen det andra som är väldigt stort, det är såklart energi och elpriserna. Den diskussionen förs också väldigt mycket så att säga på en svensk botten. Hur ska de svenska konsumenterna skyddas från höga stigande priser? Men naturligtvis också med inslag av diskussioner om kärnkraft, alltså det nukleära. Och kanske inte att det finns förslag på att starta Barsebäck igen. Men jag tror att generellt sett säger man partierna särskilt till höger. De har länge argumenterat för en nybyggnation av kärnkraft. I syfte att så att säga garantera fossilfri energi framöver. Så att de två frågorna är de viktigaste. Och det tredje är väl ändå någonstans den ekonomiska osäkerheten. Så att de ekonomisk-politiska frågorna med inflationen som stiger och vad det betyder. Ja. När man tittar ofta i svenska val i undersökningar efteråt så brukar vi ju se att frågor som sjukvård och skola ligger liksom som de viktigaste frågor, sakfrågorna för väljarna. Men jag tycker inte riktigt att det syns lika mycket i det här valet faktiskt, de frågorna. Og som nørd inden for international politik og EU, så tænker man jo straks, hvad med det europæiske? Det nævnte du jo så ikke, men der er selvfølgelig altid noget Ukraine i energipolitik, men når man nu ser den franske valgkamp, der jo lige har været,
man også spoler tilbage til den ungarske, den italienske er jo også i gang, så spillede Ukraine, og jo også hele spørgsmålet om sanktionerne jo også en rolle. Skal de fortsætte? Virker de? Hvad er den svenske debat omkring det, hvis der er nogen, eller er det som i Danmark, det er vi dybest set enige om, at vi bliver nødt til at fortsætte og sådan set også skærpe sanktionerne? Ja, det finns egentligen inte några inslag av de här frågorna. Det är klart att kriget utgör ju en fond, en kontext för den här varorörelsen. Men om man ser på kampanjen och debatterna så är det väldigt lite som syns av så att säga, kriget i Ukraina. Det finns ingen egentligen oegentlighet, det finns liksom inga motsättningar heller när det gäller frågor om sanktionerna. Där finns det total uppslutning. Det är ju, sen är det ju också den viktiga frågan har ju varit NATO-medlemskapet som ju har gått otroligt hårdigt. Alltså en väldigt snabb process. Men där det också verkar ungefär som att partierna över politiska gränser är överens om att det här är ett så övergripande strategiskt intresse så man vill inte politisera det i valkampanjen. Och jag tror också partierna kanske inte ser att man gör några vinster av att debattera frågan, utan nu är det ett gemensamt övergripande strategiskt mål att Sverige ska bli NATO-medlemmar och då är det ingenting att diskutera. Så att svaret på frågan är att det har en väldigt liten roll i den svenska valdebatten och det skiljer sig ju lite från andra länder också som vi har sett där, som du nämner, Frankrike eller för den delen tidigare för lite längre sedan i tyska valet för ett år sedan. En annan fråga som man har sett i andra europeiska länder som har ett större inflytande och som också egentligen på något sätt borde finnas i Sverige, så är det ju klimatfrågan och den gröna omställningen. Det är inte heller en särskilt stor diskussion om det, förutom när det gäller energifrågan. I övrigt så är det inte en särskilt stor debatt kring klimatfrågor. Så att det är som sagt, den präglas mycket av de inrikespolitiska frågorna, den här kampanjen. Ja, yeah, men klima är ju vel også af indrigspolitik, må man så sige. Jeg så lige i Dagens Nyheder her til morgen, man skal jo forberede sig, når man skal tale med dig, så må man selvfølgelig starte med at læse den svenske avis. Men der så jeg, at der var nogle yngre socialdemokrater, der var netop kritiske over for Andersson for ikke at have rejst klimatfrågan mere. Så det kan jo være, at det når at komme. Men er der også en diskussion, som vi har jo lidt i Danmark om, hvorvidt Socialdemokratiet, om de først og fremmest er røde eller grønne, eller kan man være begge dele? Er der også den debat i Sverige internt, når man ser på Socialdemokratiet? Det kanske lite, det har ju funnits en debatt om den ideologiska övergripande inriktningen och där tycker jag just att det danska exemplet inom svensk socialdemokratisk idédebatt har förekommit allt mer, det vill säga den förändring som, om man säger att den här nya dimensionen som vi ibland kallar för Galtan, alltså Green Alternative Libertarian mot traditionella värden som har funnits i politiken. Där har ju en del socialdemokratiska debattörer menat att socialdemokrater i Danmark under Mette Frederiksen har liksom blivit mer traditionalistiska och det är någonting att inspireras av. Istället för att jaga liksom de här urbana, välutbildade väljarna så ska man också säkerställa den basen som finns liksom, bland väljare som man har tappat till, särskilt i Sverigedemokraterna. Och det där är en intressant sak som jag tänkte på i anknytning till det. Under lång tid i svensk politik på senare tid har det varit en uppfattning just om att valen avgörs väldigt mycket i de stora byarna. De stora städerna, Stockholm, Göteborg eller Malmö. Så där har partierna satsat väldigt mycket på att få swing voters. Alltså de som kan tänka sig att byta från att vara höger eller till vänster. Men det som har hänt under senare år i svensk politik det är att någonstans landsbygden och centrumperiferi har liksom kommit tillbaks. Och väldigt många partier nu prioriterar tydligt att också appellera till så att säga det traditionella Sverige eller de mindre byarna eller de som bor på glesbygd. Men det är klart att det finns en risk med det. Som säger till exempel de borgerliga partierna, Moderaterna, som traditionellt sett är väldigt starka här i Stockholm. De ser ut att gå väldigt svagt för de kanske tappar väljare då. Och en annan intressant sak som man ser i att opinioner, det finns ju, man kan ju alltid titta på olika socioekonomiska grupper och så här. Det finns en väldigt tydlig könsdimension just nu i svensk politik. Kvinnor är väldigt mycket mer till vänster och män i väldigt mycket högre utsträckning röstar till höger. Och det här tycker jag är ganska intressant i alla fall, för de skillnaderna blir allt större.
Så om jag knyter tillbaka till din fråga, hur har Socialdemokraterna orienterat sig? Ja, det har funnits en sån diskussion, vi kanske behöver vara lite mer traditionella. Men jag uppfattar nog ändå som att de väljare man fortfarande attraherar ändå är moderna också och välutbildade i någon mening. Så att strategin verkar helt enkelt inte helt fullt ut lyckas. Ja, intressant. Och ska man tro Financial Times, där hade en artikel om Sverige, så spelar Andersson som person också en central roll i den här valkamp. Jag ska lige minde om, at man kan stille spørgsmål via chatten, og jeg regner med, når vi kommer frem til det sidste kvarter af denne her session, og der vil jeg så trække dem ind. Så send endelig nogen, selvom vi kan jo diskutere fra nu af til evighed, og vi er slet ikke kommet ind på sport endnu, og Tour de France og alt muligt andet. Men lige inden jeg går over til EU-spørgsmålene, så vil jeg godt lige høre, når du siger, at der ikke er den store debat omkring det med Ukraine og krigen. Jeg noterede mig, at Sverige var ret passiv i spørgsmål om travel ban, altså over for... jo så russere, der kan komme til EU. Hvad var egentlig forklaringen på det? I forhold til Finland, for eksempel? Den har været passiv, men den har ikke heller været så... argumenten har inte utvecklats så mycket så att det är svårt att exakt förstå, men jag tror att man har, precis som kommissionen och andra medlemsstater har resonerat, att det gäller ju att hitta verktyg som någonstans är proportionerliga också. Det vill säga att man kan inte göra ett visa stopp för ryska medborgare, för det är liksom inte riktigt det som är syftet med våra åtgärder. Så att jag tror att svenska hållningen nog har varit lite åt det hållet. Sen fanns det ju ett tekniskt problem som jag tror man kanske från Finland och Estland och de andra baltiska länderna som har initierat det här. Det är ju att de har inte riktigt något svar på hur man ska göra med vidare förflyttningar. Ja. Alltså om du gör, för att Sverige ligger ju, jag spekulerar lite, men det kunde ju liksom bli en konsekvens för Sverige att hantera ryska personer som inte kommer in i Finland eller de baltiska staterna. Men det har mest varit ett passivt, och det är ganska mycket av de här spörsmålen är det just nu, för att valkampanjen suger också, absorberar all typ av energi, politisk energi just nu. Ja, och det var också därför att den svenska statsminister inte var i Danmark i den her uge, hvor der jo var topmøde jo så omkring energisikkerhed. Det skulle være på Bornholm. Jeg skal spare dig for gennemgang af flystrejke derover, så var det jo så i København, hvor man så de jo så lande omkring Østersøen besluttede sig for at investere mere i offshore, og så også gøre det i fællesskab. Og det er jo klart, når man har valgt, så måtte Martin Andersson så være i Sverige og ikke være i København. Men lige inden vi kommer ned til jeres ordførerskab, så er det jo klart, årsagen til, at vi også interesserer os så meget for Sverige, det er jo netop det ordførerskab. Men sig mig engang, hvor lang tid kan det tage at danne den der regering? Ja. Fordi I skal jo gerne være klar up and running the 1st of January, ikke? Exakt. Når vi alle siger, Sverige, hey jer Sverige, så skal vi ikke stå der og sige, we don't have a government. Nej. Så er det en risiko, eller hvad? Ja, men det er helt klart et spørgsmål, for at förra gången 2018, då tog det 134 dagar, det vill säga hela vägen in i januari. Och det var inte förrän man hittade någonting som då kallades för januariavtalet, det vill säga ett övergripande överenskommelse mellan Socialdemokraterna och partierna i mitten om att bilda den här regeringen. Det finns den möjligheten att det kan ta så lång tid. Men det var exceptionellt lång tid för en svensk regeringsbildning. Normalt sett så går den ganska hårdigt. För att vi har ju precis, alltså vi har ju sån toleransparlamentarism, så att det gäller ju att nästa statsminister tolereras av en majoritet i riksdagen, behöver inte aktiva stödet av en majoritet, och det gör ju normalt sett, under normala omständigheter, att det är lättare att bilda en ny regering. Jag skulle tro också, om man ser på den politiska dynamik som har utvecklat sig, att det är lite klarare idag hur de här regeringsalternativen ser ut. Det borde tala för att det är en snabbare process. Yeah. Men det är klart, dessförinnan, det är så här många beslut som ska fattas. Efter valet till exempel, bara en praktisk sån sak att det ska utses en talman för riksdagen. Mm. Det är sånt där beslut som kan bli ganska komplicerat om nu Sverigedemokraterna blir så väldigt stora som det ser ut att bli. Så att det finns en mängd olika små trösklar som man ska passera. För det är talmannens uppdrag att sondera regeringsbildningen. Ja. Yeah. En liten detalj, men som kan bara säga att det kan bli små bumps in the road. Och vill det undskyld vara ett inrikespolitiskt argument att säga we have to hurry up, för nu ska vi ha formandskapet, eller vad man säger, well,
Det må tid tage ting, ting tager tid. Vi må vi nu bruge den tid, det tager, og så må EU vente, eller hvordan forestiller du det? Altså, jeg tror, at det er et argument for en del, at man behøver gøre det her på et snabbt sätt, for at sen måste förmanskapet börja 1. januari. Å andra sidan, förra gången när det var en sån här övergångsregering som det blir då, en caretaker government som det blev, då drog man ändå slutsatsen att när det gäller EU-frågor, då måste regeringen kunna fungera fullt ut. Även om det är bara egentligen en övergångsregering, och under normala omständigheter i Sverige så ska en övergångsregering vara ganska passiv. Mm. Ska ju mest liksom hantera löpande frågor. Ja. Men man gjorde den bedömningen att EU kommer inte stanna för att vi har en regeringskris. Ah. Och då krävs det att vi finns där, så att säga. Och det samma lär nog gälla även i förhållande till ordförandeskap. Ja. Att den regering, vare sig det är en caretaker eller en ny regering, ja, måste fullt ut kunna fungera. Jag tror också att man kommer nog planera så som det ser ut. Ett ordförandeskapsprogram och allting som ska ske, det görs nog på ett sådant sätt, alltså på tjänstemannanivå, så att det ska fungera oavsett vilken typ av regering som kommer. Det vill säga, blir det lite mer vänster eller lite mer höger. Så man måste liksom börja med den praktiska planeringen som görs av liksom tjänstemän, civil servants, inom regeringskansliet. Men sen är det klart att politiken vill ju också bidra. Politiken vill sätta sin prägel på ett ordförandeskap. Så det gäller att det finns ett lite space, va, för att det liksom lite top-ups som politiken kan göra. Va? Ja, men det är klart, ett ordförandeskap nu och det overtager man jo nærmest 95% af dagsordenen fra det forrige formandskab, men ikke desto mindre er der jo netop mulighed for os at sætte nogle egne spørgsmål på dagsordenen. Og det var præcis det, jeg ville spørge dig om, fordi jeg så, at jeres europaminister Hans Dahlgren, han har jo betegnet det som værende et krigsordførerskab. Og det er jo egentlig meget god betegnelse også, når man ser på, hvad der foregår omkring os. Mm. Så selvfølgelig bliver krigen, sanktioner og så videre det helt centrale tema. Men er der allerede nogle andre temaer, hvor du kunne sige, der vil være cross-block, hvor jeg vil sige, konsensus? Ja. Kunne det være frihandel for eksempel? Altså kunne det være noget, som Sverige vil sige, det bliver vi nødt til at se på, nogle af de her frihandelsaftaler, for også at få noget mere... diversificering i forhold til Kina, i forhold til Rusland og så videre. Ser du det for dig, eller hvilket tema kunne det være? Nej, men regeringen og Hans Dahlgren, EU-ministeren, har ju försökt att ta ett initiativ för att liksom reach out redan under våren till oppositionen för att hitta, finns det några punkter där vi håller med varandra om vad som är de liksom principiella inriktningen för det svenska ordförandeskapet. Och regeringen har då tagit fram 5 punkter, men som är på liksom rubriknivå, för att vi vet ju inte vad som kommer ske under det tjeckiska ordförandeskapet, hur långt man har kommit. Men det handlar då om Europas roll i världen, det vill säga den utrikespolitiska, självklart i förhållande till Ukraina och kriget. Det handlar om organiserad brottslighet, lite enligt mig har bär lite inrikespolitisk prägel kanske. Mm. Det handlar om klimatfrågan, för att hela Fit for 55 måste ju slutförhandlas under, många stora delar måste liksom slutförhandlas under det svenska förmanskapet. Och sen är det just detta med konkurrenskraft, alltså frihandel, de ekonomiska frågorna, klassiska svenska prioriteringar om att liksom fortsätta ha öppenhet och jobba vidare med frihandel. Och sen det sista temat, det är ju detta med rule of law, eller unionens värderingar. Och jag kan väl säga att de här liksom 5 teman, det skulle jag säga att nästan oavsett vilken typ av regering Sverige får, så kommer det här vara, dels för att de ligger i pipeline, det är sådana saker som vi ändå kommer att syssla med, men sen också för att det är på något sätt över gränserna ganska konsensus i svensk politik om att det är de här sakerna som EU borde syssla med. Det frågetecken jag har är ju lite kring Sverigedemokraterna, vad de får för roll om det skulle bli en regering som är baserad på Sverigedemokraterna. Ja. Vi vet ju att de är kritiska till EU, men vi vet ganska lite om vilka krav eller prioriteringar eller uppfattningar de har i förhållande till ordförandeskapet. Så det är liksom det question mark som finns, tycker jag. Hur skulle det påverkas av en sån regeringsbildning? I övrigt så tror jag att det här är liksom lite de områden som Sverige kommer att jobba med. Danmark og Sverige er jo med i The Frugal Four,
sammen med, as we used to call it. Jeg ved ikke, hvor meget frugality der er tilbage i europæisk politik, når man ser på hjælpepakker, og når man nu også ser på nødvendigheden af at støtte Ukraine. Og vi har jo selvfølgelig også Østrig, og vi har Holland med i The Frugal Four, men er det overhovedet noget, der bliver refereret til i Sverige? Opfatter man stadig det som værende en eksisterende koalition, eller døde den ligesom om med coronakris og andre ting? Ja, bra spørsmål. Jeg tycker inte det pratas så mycket om det, och det har väl också med att den nederländska regeringen som har tillträtt har liksom förändrat lite sin inställning. Samtidigt som ju de andra frugals inser att ta en sån position som man gjorde kring förhandlingarna om Next Generation EU, det kommer till ett visst kostnad. Det vill säga, ska man motarbeta den här typen av liksom politiska projekt så måste man värdera lite hur mycket man ska göra det. Sen är det klart att frågan kan ju komma att aktualiseras. Säg att energikrisen påverkar på ett sånt sätt så att det ställs jättestora krav på omfördelning, resurser på europeisk nivå. Men jag vet inte om du har samma uppfattning, men jag tänkte när kriget började i Ukraina så trodde jag att det skulle gå ganska snabbt till att komma med förslag på ny typ av Next Generation EU eller någonting. Mm. Men jag uppfattar det som att det är ganska tyst på europeisk nivå. Mm. Även från Frankrike och de andra länderna som annars brukar liksom argumentera för gemensamma resurser. Men det är i alla fall min bild, men du kanske har en annan. Ja, men det er også min bild, men det kan jo være, at det kommer nu også med diskussionen om reformen af elmarkedet, der er jo er meget akut, og hvor Ursula von der Leyen jo kommer med et udspil om 2 uger, så det kan jo godt være, at der kommer noget i forbindelse med det. Så skal man vel også lige over det italienske valg for at se, hvem der vinder det. Og så når de kalde månederne kommer, så bliver trykket endnu større kanskje, på at faktisk gøre noget. Ja. Lige inden jeg tager, der er allerede kommet rigtig mange gode spørgsmål. Keep them coming. Så noget som Olaf Scholz' tale i Prag. Er det noget, diskuterede man det i Sverige? Bare giver os lidt indtryk af, er det sådan noget, hvor så aviserne har store artikler om, nu ved Olaf Scholz det her, og europæisk titanvente, og debat om, at vetoretten forsvinder, og job sharing among commissioners, og hvad han alt fik sagt. Eller er der bare... Det er vel for oss som er klassiske EU-nördar som pratar om det. Men det har fått viss uppmärksamhet. Men det som är intressant är, Olaf Scholz var i Stockholm och gjorde, för att Olaf Scholz och Magdalena Andersson har en väldigt tät kontakt och är politiskt likasinnade, socialdemokrater och har varit båda finansministrar. Men, och det finns en vilja från Sverige och från många svenskar att tänka på Tyskland som en like-minded och att vi har i grunden samma liksom intressen. Men då är det klart när Olaf Scholz kommer med det här talet i Prag som är väldigt ambitiöst och väldigt franskt i någon mening. Jag uppfattar det i alla fall att det är väldigt liksom nära den macronska idén om Europa, suveränt Europa och alla de här sakerna. Det är klart att för Sverige och Danmark så det erbjuder ju en viss utmaning. Mm. Om Frankrike och Tyskland är väldigt mycket i synk, om de har väldigt mycket samstämmiga idéer och Sverige och Danmark och andra länder har en lite mer försiktig hållning, mer pragmatisk kanske försiktig inställning till de här frågorna. Det är en utmaning så att säga. Hur ska man göra, hur ska vi bemöta det, hur ska man agera i förhållande till det här? Och den tror jag kommer prägla svensk Europapolitik lite. Som någonstans fortfarande inte riktigt har kommit över detta med Brexit. Att förlora sin bästa vän, den som hade samma positioner. Och nu gäller det att hitta en ny roll, ett nytt sätt att agera inom unionen. Ja. Ja, alltså vi har i hvert fall konstaterat här fra dansk side, at det synes som om, at Magdalena Andersen har lidt bedre relation til Olaf Scholz, end vi har her, fordi der har været mange flere besøg. Det kan være det, fordi Magdalena Andersen taler fremragende tysk, jeg ved det ikke, eller måske fordi du siger, at de har været finansminister sammen, det kunne jo også godt være det. Nå, nu skal vi høre, hvad der er kommet ind her af frugger. Spørgsmål. Der er blandt andet et her fra Ulrik Simoni, der spørger om, hvordan Moderaterne og de andre højre partier forholder sig til spørgsmålet om revision af de internationale konventioner
eller udmeldelse af de internationale konventioner, når de nu samarbejder med Sverigesdemokraterne. Det er jo også det tema, vi har i Danmark. Hvad med mappekonventionerne? Spiller det er det nogle udfordringer for Ulf Kristersson og de andre? Jag kan inte svara i detalj, för jag vet inte riktigt vad Ulrik menar för typer av internationella konventioner, men man kan väl säga det är ju inte om tanken är här att det är en diskussion i Danmark om till exempel flyktingkonvention och asylrätt, så finns inte riktigt den diskussionen i Sverige, åtminstone inte så i den offentliga. Så att det är liksom, hittills är det inte någon stor fråga i alla fall. Så att jag kan inte riktigt exakt svara på vad Moderaterna skulle säga. Så Sverigedemokraterna har inte som i Danmark, hvor vi hører forskellige andre Danmarksdemokrater och andra tage avstand fra konventioner. Det ingår inte i den svenska debatt. Jag skulle inte säga att det ingår i alla fall inte i debatten. Nej. Men jag vill inte säga helt säkert på vad Sverigedemokraternas position är faktiskt. Nej. Så skal vi have noget energipolitik. Det er jo altid vigtigt. Du var inde på, at den europæiske dimension egentlig ikke var central i den svenske debat. Og der siger Christine Graning, at det er den sådan set i Norge. Så spørgsmålet går lidt på her, hvad er forklaringen på det? Og er der slet ikke nogen forbindelse mellem den europæiske debat og så den svenske energidebat? Mm. Ja, men det är en bra fråga. Man kan säga att en sak som skiljer sig i den svenska debatten, det finns överhuvudtaget nästan ingen politisk diskussion om att minska efterfrågan på energi. Alltså det vill säga alla de program som man nu genomför i Tyskland eller i Frankrike eller andra länder. Det finns liksom inga partier som nu föreslår hur kan vi reducera, alltså minska efterfrågan. Som ju också finns ett EU-beslut kring från i somras om att vi ska försöka minska med 15%. Den diskussionen finns inte, utan det handlar bara om hur kan konsumenterna kompenseras och hur ska vi hantera de stigande elpriserna. Och i den meningen, det enda som har kommit fram, och det är ett parti, det är Vänsterpartiet. De har förslag som egentligen innebär att Sverige borde lämna den europeiska elmarknaden. För de föreslår att det ska vara Sverigepriser. Det vill säga att svenska konsumenter ska betala priser på den el som produceras i Sverige. För att det är ju så att den svenska elproduktionen är ju väldigt stor och att priserna i södra Sverige, Malmö och Skåne, går upp. Det bygger ju på att det är en väldigt hög efterfrågan från Tyskland som gör att det driver upp priserna. Och då säger Vänsterpartiet, de svenska konsumenterna borde inte betala högre på grund av att efterfrågan i Tyskland är så hög. Der røg i forholdet til Magdalena Andersson, så en tur der lige ved at sige, hvis det bliver politikken. Ja, men og då är problemet är att om Sverige skulle konsumera, alltså problemet är om priserna ökar ännu mer i Tyskland, ja, som ju har en väldigt stor utmaning, då är ju risken att stödet för sanktionerna och vår politik visavi Ryssland minskar. Ja. Det förekommer ju lite som ett argument emot, så att säga, Vänsterpartiet. Men det intressanta är att precis nu som du nämnde, Lycke, så har ju von der Leyen föreslagit att man faktiskt ska se över prismekanismen även när det gäller på den europeiska elmarknaden. Ja, och hvordan det ska foregå, det är ju ett gott spørgsmål, när hon så också samtidigt säger att hon ska ha en större reform som kommer efter nytår. Jag ska lige förstå det där med energieffektivitet och spara på energin, för jag är på väg till Tyskland senare idag och där är det också stora aktiviteter och ny lov som träder i kraft idag. Där är inte lys mer på Brandenburger Tor efter klockan 22, last time I checked, och du må heller inte varma din swimmingpool upp. Det tror jag du har en, men alltså det nu ligger. Men det är ju intressant att vi i Danmark heller inte har någon debatt om att spara på energin. Okay. Min tes är att det är för att vi också ska i valkamp. Och det där med att skulle fortælle vælgerne, at nu skal de kun tage tre bade om ugen og new restrictions, næsten som vi havde under corona. Det gør man ikke i en valgkamp. Det er også forklaring hos dig. Jo, men jeg tror, at det er jo regeringen, som rimeligen så skal foreslå, hvor skal man spare energi. Selvfølgelig, ja. Og hvis regeringen gør det i Sverige, nu måste alle spare energi, for vi skal være solidariske med Ukraina, då kommer de jo genast få kritik från oppositionen, som siger, okay, så nu skal vi spare. Om ni bara hade fört en mer ansvarsfull energipolitik som hade investerat i kärnkraft, då hade vi inte behövt göra det här. Så jag tror att det är det som är logiken. Ja. Min prognos är att när vi väl har en ny regering på plats, då kommer vi börja prata om hur ska vi spara. Ja. Det måste ju bara ske. Ja. Sen är det klart att Sverige är en väldigt stor producent
av el. Och vi har ett väldigt litet beroende av gas. Alltså vi har ju nästan ingen import. Så att det blir ju en fråga. Sverige kommer ju rimligtvis ha ett elöverskott. Och då blir det ju, och priserna är så höga, då blir det ju väldigt stora vinster för producenterna. Mm. Och det är det som regeringen eller Socialdemokraterna föreslår nu egentligen. Att använda de överskotten till att kompensera konsumenterna. Wow. Att sätta in liksom ett, egentligen ett högkostnadsskydd, ett, liksom ett price cap, lite det som von der Leyen tror jag pratar också om på europeisk nivå, för att säkerställa att liksom konsumenter och särskilt inte de fattiga hushållen drabbas under av de här omständigheterna. Nu är du ju EU-nörd, så jag vet inte om du kan svara på Christina Altonens spørgsmål om vilken betydning regeringens arbete har vidrørende profitskabende skoler, vinstinteresse, udredning i valgkampen. Vi er i hvert fald i kanten af mit ekspertiseområde, kan du godt høre. Men man kan vel sige, at det er en veldig stor, det er en veldig stor fråga i svensk politik, og det er også en fråga som skiljer venstre fra höger. Mm. Så at, om man siger, at særskilt förra valet så gjorde Socialdemokraterna det til en av sina viktigaste frågor. Det vill säga att man verkligen ville kampanja på det. Och då var skolfrågan också den viktigaste politiska frågan. Den här valkampanjen så skulle jag ändå bedöma att den har lite lägre prioritet. Men när Magdalena... profitskapende skola, är det en privat... Vill vi i Danmark betala sig att en privat skola? Eller precis, men skillnaden är att de kan göra vinst. Ah, vinst. Ja, alltså okay. De är aktiebolag, alltså profitskapande. De kan också gå med vinst. Ja. Och det är det som har blivit en väldigt stor fråga, och Socialdemokraterna Magdalena Andersson, hon har det som ett av sina prioriterade områden, att som hon säger återta den demokratiska kontrollen över välfärden. Så du hör take back control, men i en annan version, take back control över det som är välfärdsstaten i Sverige, som har blivit i många hänseenden mycket mer privatiserad. Det har gått längre än i Danmark och andra nordiska länder, i Sverige helt enkelt. Så det är frågan. Min bedömning är att, apropå jag pratade innan om att Sverigedemokraterna har försökt att placera sig mycket tydligare i högerblocket i svensk politik. Det här är en viktig positionsförändring. De har gjort att de nu stödjer den här frågan om vinst i välfärd. Det vill säga att de är närmare, de har blivit politiskt närmare Moderaterna och Ulf Kristersson. Och därför blir det nog svårt för Socialdemokraterna och vänstern att ändra på de här frågorna faktiskt. Min preliminära bedömning. Mm. Vi har 3 minutter tilbage. Jeg tænker, når det her valg er overstået, det er nu den 11. september om aftenen, så bliver du ringet op af Financial Times, Süddeutsche Zeitung og Bloomberg og så videre. Hvad tror du der, du kommer til at sige, når du skal tage det op i et europæisk perspektiv? Du skal kigge ned i Crystal Ball. Nok noget med Sverigedemokraterne vil jeg tro, men hvad mere, hvad vil du tro, vil altså, være det europæiske perspektiv på det valg, når du skal foruddiskutere det i dag, når der kun er 10 dage tilbage? Altså det, så er det, jeg skulle sige, at om man ser, det er altid interessant at titta på, hvad som skiljer Sverige från andra, eller vilken del av trender man är del av. Yeah. En sån sak som jag tycker är lite intressant, vi brukar ju ofta tänka att det finns en ganska hög cost of ruling. Mm. Det vill säga att regera normalt sett får ett opinionstapp. Socialdemokraterna, det är möjligt att de gör ett till och med bättre val trots att de har suttit vid regeringsmakten i 8 år. Trots att de alltid får kritik, trots att det är kaos i svensk politik. Så det är en sån där aspekt att jag tycker mig har sett lite i coronapandemin i vissa val och även sen ryska invasionen av Ukraina. Det verkar som att det blir en slags stöttning av de etablerade partierna faktiskt på vissa ställen. Alltså det är inte alla de etablerade partierna som bara totalt förlorar som det var för ett antal år sedan. Efter typ eurokrisen och sådär när det var liksom. Så det är väl en sån aspekt att fundera på. Men sen den andra handlar nog ganska mycket om, tror jag, det som är intressant är ju ändå i europeisk kontext generellt sett. Hur förhåller sig etablerade högerpartier till radikalhögern? Ja. Samarbete, konkurrens, hur ser styrkeförhållandena ut? Det tror jag är någonting som kommer få betydelse framöver också för europeisk politik, skulle jag vilja säga. Det var två sådana saker. Ja, och det är ju också viktigt kan man säga, för när man ser på det i den europeiska kontext så har vi ju så jeres valg, og så kommer jo så umiddelbart efter de italienske valg, og man har jo allerede kunne se, at nogle journalister sådan prøver på også at sætte det ind i den kontekst, og der er det jo i hvert fald en god pointe, den der med, at det er jo, selvom vi jo nok i Danmark kommer til at fokusere meget på Sverigedemokraterne, så er det jo sådan en interessant historie, hvis Socialdemokratiet rent faktisk må gå frem i forhold til sidst. Men sen er det klart, at det bliver interessant at se just, hur blir regeringsbildningen, hur komplicerat blir det,
Och för oss som håller på med EU, vad betyder det för ordförandeskapet som Sverige ska ta över? Det är väl två sådana aspekter som jag tycker, ja, men det kommer bli jättespännande såklart och helt enkelt följa det. Det var super interessant. Vi var meget glade for, at du tog dig tid til det. Og jeg vil lige sige her afslutningsvis, at man skal følge Jørgen på Twitter, for så kan man jo få et godt overblik over, hvad der sker fremadrettet i Sverige. Og så har Jørgen også en rigtig, rigtig god podcast, hvor man så hele tiden tager de aktuelle temaer op. Hvad er ugens tema, Jørgen? Hvad arbejder du på, PT? EU-frågorna i riksdagsvalget. Jamen, det vil sige, at vi vil gøre det, at vi vil lægge denne her seance ud på vores sociale kanaler, og så vil vi også huske at lægge dit podcast også ud på vores kanaler, så man så netop har mulighed for at fokusere på det, der er vigtigt for os, i hvert fald også at huske hele tiden, hvad er den europæiske dimension, når vi ser på, at der er valgkamp i andre lande. Så tusind tak, fordi du deltog. Ha' en god weekend, når vi kommer der til, det er der noget tid til. Og husk altid også at støtte Danmark, ligesom vi støtter jer i diverse sportsgrene. Tak for din support til Jonas Vingegaard. Jeg skulle lige sige noget på det, Frank. Det er godt. Ha' det godt. Tusind tak, Lykke. Hej. Hej.